Hej och välkommen tillbaka. Jo då, ni har ju många begrepp nu som ni har gått igenom. Så vi ska titta på skillnaden mellan dessa alla begrepp. Till exempel skillnaden mellan begreppen algebraisk och trig, ekvation, olikhet och funktion. Okej? Så uttryck först. Ska titta på uttryck. När vi pratar om uttryck så har vi ingen lika med tecken. Ni ser inte det. Alltså till exempel 2x adderar med 3. Den är ett uttryck. Det finns ingen lika med tecken. Kanske det enklaste är att definiera den. Alltså skillnaden. Och ekvation. Och då måste ha likhetstecken. Alltså 2x adderar med 3 är lika med 5 till exempel. Så ni måste se den här för att kallas ekvation. Okej, olikhet. Olikhet. Det finns inga lika med tecken, men däremot vi måste använda större än, mindre än, större än eller lika med, eller mindre än eller lika med. Då pratar vi om olikhet. Okej, till exempel 2x adderat med 3 är större än. Då pratar vi om olikhet. Funktion. Det senaste vi gick igenom. Funktion måste vara definitionen på en funktion. Du måste ha till exempel x har y. Så. Sen x2 har y2. Eller x3 har samma y2 till exempel. Men inte tvärtom. Ni får inte göra den här. X1 har Y1. Och sen X2 har Y2. Och sen X2 har också Y3. Det får man inte göra. Den här är inte funktion. Men det går bra. Många X med endast Y. Det går bra. Men inte ett X med många Y. Ja, hoppas att ni hängde med lite där. Okej, ska vi titta på några exempel som finns i er bok då. Till exempel A där, för enkla uttryck, till exempel x subtraherar med 12 och därmed 5x. Ser ni, det här är ett uttryck. Varför det? Därför det finns inga lika med tecken. Vad vi kan göra när det finns inga lika med tecken så vi kan bara förenkla den. Så vi har 6x minus 12. Det är inget mer vi kan göra. Den här lika med tecken här, det är lite förvirrande för mina elever. Även de tror att man kan lösa nu. Därför att jag har lagt lika med tecken där. Nej, det är bara att säga att den här uttrycket är lika med det här uttrycket. Det är bara så. Okej? Okay? Vi har b där också. Vi har x subtraherat med 12 adderat med 5x är lika med 0. Som ni ser här nu, jag har likhetstecken från början. Då är det här är en ekvation. Okej, om ni ser likhetstecken från början, då är det är en ekvation där. Okej? Så vad man kan göra, då kan man lösa x. Så har vi 6x subtraherat med 12 är lika med 0. Adderar vi båda led med 12 så får vi 6x är lika med 12. Dividerar med 6, dividerar med 6 så har vi x är lika med 2. Vi tittar på en till. F av x är lika med 10 subtraherat med 2x. När man har skrivit på det här sättet, så är det här en funktion. Okej? Det här är en funktion. Så har vi a. Så är det f av 4. Vi skulle bestämma f av 4. Det här är en linjär funktion. Därför är det högsta exponenten är 1. Så har vi 10 multiplicerar med negativ. Nej, subtraherar med 2 multiplicerar med 4.
Så har vi 10, så tar vi med 8. Då får vi 2. B. Vi skulle lösa f av x är mindre än 4. Det vill säga, den här är olikhet. Alltså f av x, den, hela den där är lika med 4. Så har vi 10 minus 2x är mindre än 4. Om vi sätter det båda led med 10, med 10. Har vi negativ 2x är mindre än negativ 6. Om vi multiplicerar det med negativ 1 så har vi, nej, om vi dividerar med negativ 2, det är bättre. Om vi dividerar båda led med negativ 2 så har vi x är. När man dividerar med negativ eller multiplicerar med negativ så byter man riktningen. Så blir det x är större än 3. Så jag hoppas att ni lär skillnaden. Ni har lärt er skillnaden lite i alla fall. Mellan ekvation och trick och allting. Funktion och olikheter. Och de kan komma i en och samma frågor allihopa dessa. Mm. Då så. Jag går igenom alla. Jag filmar alla frågor i boken. Uppgifter i boken. Så om ni fastnar någonstans så häng med här tillbaka. Ha det bra.